Nej, det är bara jag som inte får spela H1 då. Spelar data dig. Ja, tydligen. Åh, oh, gött. Jag tror att jag ska bodyar då. Jag skulle vilja haft en body här med det där. Where's the music? Where's the music? Ah, wee wee. Ska jag använda kanske? Hello, it's me, Stormen. Putain, le combat ici que tu es du Led Zeppelin.